Så, då har jag ett nytt ekvationssystem jag ska lösa. 2x plus 3y är lika med 31 och 5x minus y är lika med 1. Och jag kan lösa det här då med hjälp av additionsmetoden. Då ser jag hur kan jag på enklaste sättet antingen få bort x eller y. Jag skulle kunna multiplicera den här termen med minus 5 och den där med 2. Då får jag minus 10x och plus 10x. X där, och då tar de ut varandra. Men det enklaste är att multiplicera det här y med 3. För då kommer jag få 3y här. Sen ska jag dra bort 3y och då försvinner alla y. Så jag multiplicerar den här termen med 3 istället. Det jag får då, det är ju den första ekvationen helt orörd. Alltså 2 stycken x adderat med 3 stycken y. Lika med 31. Och den andra blir då 3 multiplicerat med 5. Alltså 15x minus 3y här då. Lika med 3. Och så sen så adderar jag de här två då. Med varandra. 2 och 15. Det blir 17 stycken x där. De här två tar ut varandra. Och här så får jag 34. Sådär. Och så sen då dividerar jag båda sidor med 17. Delar där med 17. Delar där med 17. Och då får jag ett x där. Är lika med 34 genom 17. Oj. 34 delat med 17. Borde gå 2 gånger. Oj. Så där. Då vet jag vad x är. Och sedan så sätter jag in x då i antingen den andra här eller den första ekvationen för att beräkna vad y är. Och jag sätter in i den första. 2 multiplicerat med x som jag vet är 2 adderat med 3y. Det här är lika med 31. 2 gånger 2 är 4. Så jag får 4 plus 3y är lika med 31. Subtraherar med 4 på båda sidor. Sådär. Då får jag 3 stycken y är lika med 27. Sådär. Delar med 3 där. Delar med 3 där. Så får jag att y är lika med 9. Så svar. X är lika med 2. Och y är lika med 9. Sätter jag ihop det här i ett klammer. Så där.